Jag heter Liselott Hagberg, landshövding i Södermanland. Ja, du är ju min hövding, så att, och det är jag så väldigt stolt över. För du har verkligen tagit ställning när det gäller maten. Ja, kan man undvika att göra det? Den som inte har ett förhållande till mat, den tror jag inte finns faktiskt. Så sant, men man kan ju sätta den i olika prioriteringsordning. Och du lyfter ju maten som en, inte minst som en faktor när det gäller att utveckla besöksnäringen. Vi har pratat på många olika saker, men det är väl bättre att du berättar istället för jag. Ja, jag tror att det finns en stor potential när det gäller mat. Och vi är ju ett län med ett fantastiskt läge. Ligger nära en storstadsregion och man kan ta sig hit via vatten, luft, vägar. Och vi är en attraktion. Många människor flyttar till vårt län. Så vi har en fantastisk potential att utveckla en näring som egentligen är en ursprungsnäring för Sörmland. Som håller på att ta sig en ny form. Jordbruk har alltid funnits här och människor har alltid bott på landsbygd. Och människor flyttar till landsbygd. Där sticker vi ut faktiskt. Jag pratade just med Maria Prins som är en av våra duktiga företagare i Sörmland. Prins bageri i Stallarholmen. Och hon hade varit med ett fantastiskt samtal om mat och integration. Och integration är en fråga som du brukar lyfta med jämna mellanrum. Alltså, och hon sa att det fanns en otroligt spänst i samtalet och sån spänning. Och där man kom fram till att, ja, ska vi lösa det här problemet? Det är bara anställa. Företagarna själv kommer fram till att det är bara anställa. Man berikar företaget och man kommer lösa en del av integrationsproblematiken. Vad säger du, hur reflekterar du när du hör en sån positiv och energisk hållning till frågan? Ja, man blir ju glad först och främst. Jag lyssnade till och var med och lyssnade i stora delar av de samtalen som fördes där och kunde konstatera att Maria kan säga det med stolthet. Därför att hon berättade också att i företaget på 10 personer som hon driver så är det 5 stycken som har annan bakgrund än svensk. Så att hon kunde verkligen säga det med stolthet. Men det samtalet handlade också om att föra samman matkulturer och hur mycket vi har att vinna på att lära av varandra. Och det tycker jag är jättespännande, för det, för mig handlar integration om det. Att föra samman, det är ju själva ordet integration, integrera, att föra samman. Och då handlar det om att vi ska ge och ta och lära av varandra. Och på så sätt tror jag att utvecklingen går framåt på ett mycket bättre sätt. Det visar ju historien att mångfald är mycket bättre än enfald. Det känns väldigt spännande om vi i Sörmland skulle kunna ta ledning just en sån fråga. Att maten som verktyg för att skapa verkliga möten och verklig integration. Möten med de människor. Att, ja, skulle vi kunna, eller är vi frånstående på det området redan kanske? Vår matkultur ser ju inte ut idag som den gjorde för när jag var barn. Då åt vi helt andra saker och miljöerna som vi åt utanför hemmen såg helt annorlunda ut. Så det har skett en utveckling, men det finns mycket mer att ta vara på. Det finns grupper vars mat inte finns på den svenska marknaden, så som pizza och kebab och indisk mat och thailändsk mat och... Det finns länder som vi traditionellt inte åker till men som har spännande matkultur och spännande sätt att tillreda mat som där det finns alltså, mycket att utveckla helt säker på. Vi har ju en besökare på forum som jobbar just med invandrarkvinnor i Alby för som heter Provins där man ger kvinnor som är väldigt duktiga matlagare möjlighet att komma ut på arbetsmarknaden och möta kunder. Och väldigt, verkar väldigt framgångsrikt. Så det finns ju väldigt mycket potential genom maten. Och det som du sa förut, alla har ju relation till det. Så vi kan verkligen mötas i sånt samtal också utan att göra oss till. Och vara nyfikna på varandra. Ja, det kanske är en idé framåt. Samtal där vi möts över etniska och kulturella gränser och kanske göra det på ett medvetet sätt. Det är ju inte så att människor är utestängda, utan det är snarare att hitta vägar för att verkligen skapa kontakt och få människor att delta i sådana sammanhang. Sen har vi haft ett spännande samtal som handlade om hur ska vi kompetensförsörja den här branschen. Det finns jättemycket efterfrågan på kompetent personal och man tycker att matchningen är dålig. Alltså de arbetssökande har kanske för låg kompetens eller fel kompetens. Eller hittar inte fram in i branschen. Och många lämnar också för en tuff bransch. Det där finns det en potential i. Och det fanns fler frågor om att vi kanske måste göra företag attraktivare. Vi måste kanske modernisera hela matbranschen så att det blir lite mer hög status. Vi har ju tv-kockarna, men vi har ändå ganska låg status på många tjänster eller många yrken inom servicenäringen och kockyrkena.
Ja, statusfrågan tror jag är en viktig fråga. Därför att, precis som du säger, alla kan inte bli människor som både alltså, i kallskänk och i disk och i alla olika delar. Alltså alla, och alla eller, även om diskaren inte har en roll i själva matlagningen så skulle det inte fungera utan rena grytor och tillredningskärl och sånt. Så att all betydelsen av att alltså, det här är ett flera personer i ett sammanhang. Men min erfarenhet är att vi är lite för duktiga i Sverige på att fålla in människor i olika kategorier som mer eller mindre betydelselösa istället för att lyfta alla olika delar som betydelsefulla för att det ska fungera i sin helhet. Så jag tror att vi kan bli bättre på det. Så att som sagt var det inom medicin så är det läkarna som frontar och inom restaurangnäring är det kockar ofta. Men det vet vi alla som har varit på restaurang. Utan en god servitör så blir det ingen bra service. Då kommer maten ut i tid och har den temperatur den ska vara. Så det finns. Ja, det vet vi när vi tittar på de riktigt fina med Mattias Dahlgren här. Alltså, de är så fullständigt medvetna om att deras besöker deras restauranger börjar när man kliver in genom dörren. Det är ju en helhetsföreställning. Så det är inte bara maten man betalar för när man går ut och besöker deras etablissemang. Men en annan sak som jag tycker jag känner i luften, och jag vet inte om du ser det också eller känner det, det är att jag tycker att den diskussion vi har kring skolmaten nu är intressant och den är positiv. Alltså den börjar sätta sig fokus och där ser vi fler matlagare i det offentliga köket som kliver fram och blir sedda. Mer än på många år tycker jag man ser exempel på duktiga yrkesmän och kvinnor som får lite ljus på sig. Upplever du motsvarande eller? Är det jag som ser? Ja, jag tror att det har betydelse igen vad som sänds ut i tv. Och vi vet ju att det finns kända utländska kockar i England till exempel som har just pekat på den låga kvaliteten i skolmaten. Och det tror jag inspirerar andra. Och det finns ju ett engagemang för att uppväxande barn ska få äta mat med hög kvalitet. Men det handlar ju om vad kommuner vill göra när det gäller upphandling. Det är ju mycket där det handlar om att upphandla i mindre volymer för att släppa in entreprenörer i delar av kommunal verksamhet så man inte gör såna jättestora upphandlingar utan ger möjlighet för utvecklingar även när det gäller skolmat. För jag är övertygad om att det går att producera skolmat med god kvalitet utan att det behöver kosta skjortan om man säger så. Ja, jag tycker det är väldigt spännande på Gastronomiskt Forum för här är ju flera matlagare från offentliga måltidsverksamheter runt om i landet som samlas. Plus att vi är projektledare från Livsmedelsverket, Eva Sandström som är med och driver det kompetensarbete som de har där. Men vad jag möter här, det är ju oerhört stolta matlagare och yrkespersoner. Alltså de ber inte om ursäkt för sig, tack och lov. Det är ju fantastiskt roligt och det jag tycker det är hoppingivande. Alltså, det börjar gry en ny stolthet ut i det offentliga köket som det kommer leda till förändring. Ja, men det behövs ju också en tydlig politisk vilja och markering och inriktning. Det vill säga att det här har betydelse och det här spelar roll. Och matfrågan är absolut på dagordningen. Så bedömer jag det hela i alla fall. Och ett forum som det här, där människor möts och inspirerar och också blir synliggjorda, bidrar ju till att sprida lust och glädje. Det tror jag i alla fall. Då får jag önska dig ett fortsatt trevligt forum och en festmiddag här ikväll med prisutdelning.